Hej, hej, hej! Välkomna hit till en ny video helt enkelt, där vi fortsätter med Vimer-bygget. Så här är det. Det är nya följare på gång till Vimern. För att vi inte ville behöva använda så mycket space här, så vi vill köra något coolt, någon som kanske ingen har kört förut på just en Vimer. Så, men innan de kommer och innan vi bestämmer oss, så kommer MK-fälgarna från S60 att få monteras tillbaka på Vimern. Och sen har jag ett par schyssta 17-tummar som går på S60 så länge. Så att... Så här blir det. S60 upp på lyften och av med de fälgarna, på med ett par andra fälgar. Sen blir det Vimern upp på lyften, tillbaka med skärmräddarna, tillbaka med fälgarna, för att kunna börja måtta in splitters och diffuser. Alltså splitter fram, diffuser bak. Och jag har faktiskt börjat måtta lite på hur jag ska bygga dem. Så att, det kommer ni att se nu här. Så ska jag visa er mina breddare som är renoverade nu. Yield Production som har byggt dem här har renoverat dem. Som ni ser här, mycket släta och fina, uppspacklade och lagade. Jag ska visa närmare. Här är det helt slätt och fint. Här var de helt totalt sönderspruckna och allting. Så han har fixat alla dem. Om jag ska lacka dem eller om jag ska foliera dem, det har jag inte bestämt än. Troligen så behöver de i alla fall få en grundfärg. Så det är på gång till Vimern. Här. Här är min splitter. Min splitter, det är alltså den som sitter längst ner i fronten. Så här ser den ut. Och det här, det är bara den som vi hade som modell. Och antingen, det här också så här, ska man bygga en splitter i plåt? Eller, jag är sugen på att bygga splitter i det här materialet. Och det här är inte vilket material som helst, nej. Det där är plexiglas, som ett slags plastglas. Så jag ska mäta den här splittern nu. Ska jag kolla hur stora plexiglasskivor det går att få tag på. Jag vet att många delar dem på mitten. Så passar man bara in dem när man monterar det. Sen när man ska låta det vara genomskinligt, eller om man ska foliera det, eller vad man ska göra, ingen aning. Men det är kul att komma på något nytt. Jag ska även bygga en diffuser bak, för att bak ser det rätt tomt ut. Så jag vill ha något som kommer ut. Och sen är det liksom några fenor i den. Jag kan lägga en bild på vad en diffuser är för något. Åh! Vimern, den ska bli så fet i år, så att... ja, men jag sätter igång och mäter lite och så får vi se vart vi hamnar. Vi hittar den här glasskivan på Bauhaus. Plexiglas, plastglas, fakeglas, den kallas för allt möjligt. Men den kostar bara 200 spänn. Det tänker jag kan vara värt att testa. För grejen är att det är jättesvårt att jobba med såna här plastiga, hårda. Så fort vi ska kapa till den eller borra hålen så kan den spricka. Men 200 spänn som sagt, det kan jag slänga ut på det. Så vi drar till Bauhaus och köper en sån och så kommer vi tillbaka hit alldeles strax. Så ni ser här, de här är nedslipade och klara. De är alltså nedslipade och klara för färg, grundlack, hela den här biten, eller foliering, vi får se. Men allt måste ju fortfarande upp på bilen för att jag ska kunna måtta in nya grejer. Så ni ser här, skärmkanterna, de är inte bortkapade. Det är fel hjul på, men den goda inredningen, den börjar falla på plats här. Så Vimern ska ut. Ja, vi hoppar in och kör ut. Vimern ut, S60 in. Då går vi ner till däckboden och hämtar de här 17 tummarna som jag ska montera tillfälligt här på S60. Det blir perfekt.
sådär, nu har jag kört ut S60 och så här blev fälgarna på den. Helt okej tycker jag. Vi säger så här då. Det duger ju helt perfekt fram tills att jag har köpt nya fälgar till Vimern och MK kan monteras igen på den här. Så nu åker vi in med Vimern och börjar bygga helt enkelt. Så, nu är Vimern inne i garaget. Först och främst ska alla hjulen av. De här besiktningsbreddarna, de ska av. Sen ska vi på med de riktiga fälgarna, på med de riktiga skärmarna, så att alla mått stämmer för att kunna bygga en diffuser. Så har jag tagit in en stor spånskiva här. Så kommer vi kapa till mått och bygga en modell av den där för att sen beställa för att sen beställa plast, formbar plast, ABS-plast tror jag det heter, 5 mm, och bygga hela diffusen i den. Det kommer bli skitnice. Sen ska det massa annat finjobb ska göras. Det här ska kapas ur, rost ska slipas ner där. Det finns en del att göra helt enkelt. Men eftersom Vimern är nybesiktad och den är liksom brukbar och redo, så tänker jag att man kan ju börja bruka den fast jag inte är klar med en diffuser, så att kanske blir bilträff ikväll med den här. Får se. Vill ni ha koll på sånt så följer ni mig på Snap, AdamKulPajul, eller på min Instagram, Amulilae. Får man uppdateringar varje dag. Så, nu kör vi igång. Det här är ju frambreddaren. Som ni ser här. Så har det tagit i när vi har svängt fullt rattutslag. Så här ska vi snitta breddarna. Vimern har ju numera coils, så vi kommer nu kunna justera in det så det blir helt perfekt också. Men vi kommer få labba lite med spacers, lite med höjden, kjolarna ska på igen. Vi fortsätter. Nu är allting utspacerat så mycket som jag tror att det ska vara. Bak blev det 90 mm bak, så här ser det ut. Tänker man att det ser helt sjukt ut, men sen när breddan kommer på så ser det liksom normalt ut. Så nu ska bilen ner på marken för att jag vill se hur mycket utrymme det blir här emellan när stötan bråkar ihop. Likadant bak, så vi sänker. Han ställer sig på gummet. Den här coilen skulle behöva upp några millimeter. Det ser lite tajt ut. Innan jag bestämmer mig för att höja bilen, för jag gillar ju att det är tight, så ska jag testa att öka på kammen lite. Där kan man justera här uppe. Det jag ska göra nu är att jag ska flytta de här skruvarna ett hack längre upp, så att fjäderbenet får marginal att tippa mer. Nu gör vi så här. Nu lägger vi tid på det vi ska lägga tid på. Så att jag kommer montera på breddarna bak. För breddarna bak har en kant där man ska kunna montera splitter. Vad jag menar med splitter, diffuser, ja, det är en sån här. En sån här, och så går den här biten in i breddaren.
där nere. Likadant bak, så... Enda problemet är att bak finns det ingen byggd än. Det är därför vi ska göra det nu! Så på med breddarna bak och sen ska vi bygga något av den här. Här under ser det himla skumt ut, va? Så här bak vill man ju bygga någonting. Som gör att det går ihop med breddaren där. Kommer vi börja måtta med den här. Och det första måttet jag kommer ta är innermåttet. Det vill säga det som ska ligga utanpå. Men så som här exempel, då kommer jag ju kapa splitten typ här någonstans. Så att den linar upp med nuvarande chassi med plastdetaljer. Sådär, då borde ni ha en mallbit som ser ut någonting sånt här. Då tror jag att man börjar förstå ganska bra att den biten i breddaren, den biten i breddaren och det här blir som en spoiler. Så här ser det ut just nu då. Då ligger den i breddaren där. Sen går den ut så här. Precis lite utanför karossen. Sen här kommer det komma split. Så. Den här. Nu är det lite luft här emellan. Nu får man ta bort den här plasten här. Så här ser det ut nu. Det här är bara mallen. Så här har vi en grov mall. Precis som vi har här fram. Det är också en mall. Ska vi se. Ligger också i breddarna så här. Sen sitter den så. Så med de här två mallarna beställer jag plastmått. Kommer beställa en jättestor skiva plast så att jag kan göra typ två läppar och två diffusers. Två fram, två bak. Ja. Och jag tror det kan bli så jäkla häftigt. Så här kan man ju då med plasten då bocka upp, bocka ner. Man kan... ja. Det kan bli så coolt. Riktigt, riktigt coolt. Nice. Vimern här på gång alltså. Sen ska det ju... kjolarna här. De ska också på. Så att det ser bra ut här nere. Så det ser bra ut därifrån dit. Så huruvida utseendet kommer bli, det är fortfarande ganska hemligt. Det ska fixas till lite sånt här. Här börjar det komma lite rost. Det ska slipas ner. Och sen, hoho, the big surprise. Men jag tror att vi bryter där, för nu är splitterbygget igång. Ja, tack för att ni kollar. Jag tror att Vimen kommer bli svinfet. Det här blir ju bilträffsbilen i hela sommaren sen. Så att kommentera vart ni bor och vart vi borde komma med Vimen. Så ses vi! Hej, hej!